Välkomna tillbaka till min lilla kanal här och min serie här med frihetskämpar som jag tycker är värda att lyftas. Idag har vi med oss en frihetsrebell med ett syfte. Hej och välkommen, Max Winter. Tack Linus, kul att vara här. Ja, vi hade lite teknikstrul här i början men ja, det löste sig. Nu funkar det bra. Yes. Hur är det med dig idag, Max? Det är alldeles utmärkt. Jag just badat lite isvak här och bastat så att jag mår jättebra. Topp. Trevligt. Kallduschar du annars, eller? Ja, men det har jag gjort under ganska många år faktiskt på morgnarna. Det gillar jag också att göra som en rutin. Mm. Men det är någonting speciellt med isvak som ger en helt annan effekt kan jag känna. Och kombinationen med det varm och kalla gör att man mår riktigt bra också hormonellt. Jag kan känna att man får mycket mera dopamin och liksom olika endorfin liksom responser och sånt i kroppen som gör att man kommer in i skön vibe. För immunförsvaret går väl liksom på högvarv och aktiveras på ett annat sätt när man badar så kallt. Exakt. Det aktiveras i gånger typ 300 tror jag, så att hela immunförsvaret liksom går igång på högvarv kan man säga, och det är också bra om man har någon form av sjukdom, autoimmunitet eller inflammation i kroppen då, för att man kan utmana och liksom lära immunförsvaret att fungera bättre på ett sätt, tror jag. Jag har jobbat mycket med hälsa innan också, så att jag förespråkar verkligen det här med kallbad och bastu. Ja, det är fantastiskt. Vi har snett in lite på det här med barfota också och vad det gör för hälsan att gå barfota. Verkligen. Så förra året så körde jag stenhårt tills fötterna blödde på mig, men ja. Man får ju vara lite försiktig också. Men, ja, det var... men nu är det snö så det kan man i alla fall kanske gå mjukare, men det är inte så skönt kanske att gå länge i snön. Man kanske kan börja i maj där någon gång, ja. Tidigast. April tror jag nog går om man verkligen är tuff. Mm. Jo, jag hade ju Filip med och vi snackade ju lite om den här nya film eller miniserie Rörelsen då, från SVT. Och jag blev ju lite så här, vad är det de vill egentligen säga med filmen? Det är ganska intressant för jag bollar så här flera gånger fram och tillbaka och tänker att nej, men Kalle han är en schysst kille liksom. Han gör nog det här av ett bra uppsåt. Och så nästa sekund så tänker jag så här, hur klippte de det här nu? Och hur framstår människor? Och vad tänker du? Jag måste ändå säga att jag håller med dig lite i hur du beskriver det här själv faktiskt. För att som deltagare i dokumentären så har jag varit med från början och träffat de här människorna i produktionsbolaget och som ligger bakom filminspelningen. Mm. Och jag har alltid haft en ganska bra känsla för dem, att de verkar väldigt genuina och har, som du sa, god uppsåt. De vill väl, de vill skildra och visa vad som har hänt under de här åren nu. Och framförallt då inom den här rörelsen som vi har varit delaktiga i. Men jag tror att många, som du säger, kanske har svårt att kunna tolka och förstå liksom, vad är det för budskap som
blir helheten av det här. Och det har jag också kritiserat dem för i efterhand, för att jag har själv kanske då kommit fram till lite varför jag tror att, alltså att det kan bli svårt att uppfatta det på rätt sätt och vad det beror på. Så vi kan gärna gå in på det, tycker jag, i det här samtalet. Ja, det är intressant. Men hur, vad tänkte du direkt efter du hade sett den? Var det en bra känsla eller var det en konstig känsla? Ja. Eller? Jag sa att det var 70% bra faktiskt direkt efter. Jag håller nog kvar ganska mycket vid det. Men då är frågan hur många, liksom, de här 30%, hur mycket effekt gav de på helheten? Men jag måste ändå säga att jag är nöjd med dokumentären och jag är nöjd med att den kom ut. Jag är jätteglad att den kom ut på SVT. Det var inte tanken från början, så vi visste då att den skulle komma ut i SVT. Utan det här var ju ett produktionsbolag som hette A Rabbit Hole som kontaktade oss där 2021. Och de började följa med oss på den här resan då utifrån sommaren där 2021 när vi var på Gotland. Och då fick vi, tror jag, 6 juni också där, lite grann från de demonstrationer vi hade i början där under våren. Och under den här tiden så eskalerade också hela rörelsen. Jag menar, det här stora, kan man säga, liksom crescendot som går i slutet där den 22 januari. Liksom det växer på ett sätt hela tiden. Så att berättelsen för dem blev ju bara mer och mer wow. Vad är det vi har liksom hakat på här? I början var det som, okej, de har en festival här och vi hänger på och ger en chans. Men sen så vart det ju på riktigt, kan man säga, där det vart 10-15 000 människor på Sergels torg och liksom det här unika materialet de fick vara med och filma inifrån och allting. Så att de blev ju väldigt klara, tror jag, med vilken investering de hade gjort i det här från början. Och de pratade mycket om det här, ja, det kanske kan bli Netflix och Viaplay och massa olika liksom aktörer som skulle köpa upp materialet då. Men sen under hösten nu 2022 så sa de att SVT var intresserade och sen så köpte då SVT dokumentären och fick till och med se till om saker, tror jag, i redigeringen här, förstått i efterhand. Så jag vet inte exakt vad de har påverkat och inte liksom, och vad intentionen var från det här produktionsbolaget med berättelsen motsvarande SVTs liksom redigeringar. Men det som blev fel, det är att de bröt lite grann mot vår överenskommelse, för jag var väldigt noga med att de skulle följa liksom den röda tråden av själva rörelsen. Och det vi gjorde, det vi åstadkom och även andra människor i det här. Men när man kollar på slutprodukten så har de inte riktigt följt den överenskommelsen. De har lagt in andra element som egentligen inte har med det vi gjorde att göra. Det är bland annat i del 1 en sekvens där de är på en festival. Jag tror att det egentligen är från 2022 den festivalen är. Solglöd heter den, tror jag. Där de har någon ceremoni med kvinnor och män bland annat. Och vi såg att de var där och filmade och frågade dem, men vad är det här för någonting, varför är ni här? Ja, men det är ett annat projekt som är separat från ert projekt. Det här kommer bli en annan dokumentär, sa de, potentiellt. Och likadant var de iväg på det här mansretreatet med han Jocke där i del 2 då. Och likadant sa de till oss då att det här är ett annat projekt, det kommer vara liksom en annan dokumentär. Och sen fick jag se det här då liksom när de visade, ja, det här är det vi har satt ihop. Och då var de här med och tänkte jag, men varför har ni lagt in de här olika sekvenserna som inte har med våran berättelse att göra egentligen? Så jag var väldigt kritisk mot det. Och en annan sak som jag tycker var tråkig att se kanske då, det är att Nathalie Jonsson, min flickvän, hennes roll som växte väldigt mycket, framförallt offentligt, från och med hösten där 2021. Och hennes crescendo där med hennes tal den 22 januari och hennes initiativ och hennes engagemang, det valde de att lyfta bort. Och hennes roll och hennes karaktär i dokumentären får inget utrymme. De berättar aldrig riktigt vem hon är på djupet, eller hon får ingen chans att liksom uttrycka sig eller berätta hur hon ser på det som händer i världen och agendan och så som vi vet om. Och det är väl någonting vi hade möten om ett par gånger och pratade om att de skulle fokusera på liksom, och prioritera för att kunna skapa balansen i hur berättelsen egentligen var också. Så det var vi väldigt kritiska till då, och även hon sa att det här är helt fel mot vår överenskommelse och det var tråkigt. Och då kan man fråga sig, varför gör de så? För SVT vill ju jättegärna ha kvinnliga liksom, karaktärer idag i det mesta. Det vet vi ju, för att balansera mellan könen och allt det här jämställdhet som de pratar om. Men i det här fallet ville de framea det med att det var männen som gjorde det här. Det var den här mansrörelsen med att ta in det här med Jocke och män och kvinnor. Så de polariserade, tror jag, ganska mycket med flit och skapade också
en väldigt oklar bild av vilka vi egentligen är, vad vi står för. Och jag tycker inte det framkommer riktigt. Det blir ganska schizofrent hela dokumentären. Man kan se den flera gånger och uppfatta det på flera olika sätt. Vad är det egentligen de här människorna vill för någonting? Och det känns som att det är priset vi fick betala. För att någonstans tror jag att det var värt att få ut det här på SVT. För att många människor berörs och får liksom höra budskapet. Och de kommer aldrig ge den bästa versionen av det exakt vi vill ska komma ut på en så stor kanal liksom. Men tyvärr blir det nog svårt, tror jag, för gemene man att kunna relatera till de här scenerna med människor, med män och kvinnor där som står och skriker, och de här männen i det här mansläget som gör saker som kanske är väldigt privata egentligen. Jag tror att det har nog tyvärr skadat en del, det tror jag. Och det känns ju som att de gottar sig lite i just att du och Filip ville gå lite olika vägar, och att de fokuserar hela andra delen på alltså skillnaden mellan er två. Och det tycker jag är ju lite tråkigt. Alltså, verkligen. Du har helt rätt. Det är många som har starka viljor och man vill olika saker. Men det känns som att man nästan gottar sig i det. Ja, och det var nästa grej jag skulle ta upp faktiskt. För det är lite det som gör att Nathalies roll tror jag också blir mindre. För hon var ju tillsammans med mig i liksom offentligheten och representerade det vi skapade under den här tiden. Filip valde att lämna organisationen och vi som var bakom det här, tror jag, 1 november 2021. Och då sa de till oss också, kom ihåg, att jo, men om man lämnar liksom organisationen och det här som ni gör, då kommer man heller inte fokusera lika mycket på de personerna. Man kanske kan ta in dem i olika sekvenser och sammanhang och fråga, hur känns det här? Eller, och ta med ändå det i berättelse, för det är jätterelevant, framförallt en person som Filip som var med från början med mig och startade allting. Så det måste man göra, det är självklart. Men det man märker när man kollar på det här nu är att de har byggt upp den här så kallade konflikten, den här sprickan, tror jag, del 2 till och med heter. Och det gjorde de också i den här podden som finns på Spotify. Där de kallar del 3, tror jag, maktkampen. Och del 4 heter konungens återkomst, med en referens till att Filip står där och pratar att han ska ta tillbaka någon tron. Han säger det, tror jag, i någon sekvens där. Men då spelar de på de här citaten och de här liksom splittringsenergierna som är lite destruktiva för alla som kollar på det här. Och det blir ju ingen positiv bild för någon heller, det kan jag uppleva. Och jag tycker också att de konstruerar nästan ett litet narrativ för att skapa en tydligare konflikt. Så de har pusslat ihop saker, som att jag sitter där i en scen i dokumentären på SVT och pratar med männen där i FDS på kampsportsklubben. Och det är egentligen en fest som jag och Filip arrangerade tillsammans. Och han åkte till Åre och jag fick prata med grabbarna där om hur känns det med inträde och allt det här. Men då bygger de en typ av scen att Filip har åkt iväg och jag är kvar och det finns kritik mot mig. Och liksom de skapar ett narrativ för att skapa en konflikt ännu starkare. Och att Filip har tagit en annan väg, men han var ju inte på någon annan väg. Han var ju egentligen bara utanför periferin av det som hände. Han var ju Åre liksom och gjorde sin grej. Och sen dök han upp där, tror jag, 22 och gick där bak i demonstrationståget som de filmar. Men han var ju inte så aktiv egentligen och aktuell under den här perioden. Men ja, på berättelsens bekostnad så tyvärr tycker jag att de lyfter fram konflikten för mycket. Och det blir ju inte helt sanningsenligt, eller den röda tråden kommer inte fram egentligen vad som hände heller då. Nej, det är så intressant att höra hur ni som är med i filmen upplever det också, för att vi var ju med om samma sak i den här vaccinkrigarna. Vi var nere och lyssnade på Linda Karlström. SVT kom in där och presenterade sig som antivaxare som skulle göra en sån här lågbudgetdokumentär då. Och då tror man ju det. Ja. Och så sedan får man se oss i den här dokumentären då, i 3 delar, vaccinkrigarna, vi sitter där. Och man känner sig så grundlurad alltså. Och det är det jag tänkte lite med den här, att den inte är riktigt på samma sätt. För det känns ändå som att Kalle hade ett gott uppsåt med det och var genuint intresserad av det här bitvis i alla fall. Jag vet inte om han kanske sålde material och sånt där eller vad det är för pengar i det. Men det hade varit jätteintressant faktiskt att höra. Du har inte kontaktat Kalle eller efteråt? Jo, men vi har diskuterat. Absolut, det är inte Kalle egentligen som är bakom spakarna helt och hållet. Det är ju bolaget och det är flera andra individer i det här bolaget som har fått uppgift att redigera det här. Och Kalles uppgift var ju att berätta sina upplevelser för dem. Och berätta, det här har jag varit med om.
och den röda tråden som jag återkommer till här, att liksom, det här är hur historien liksom tog riktning, vilken väg tog den liksom, genom allt det här. Mm. Men det jag förstod när jag pratade med honom, det var att han inte var jättedelaktig ändå, trots det här då, i liksom redigeringen. Han kom in lite mer i efterhand, han sagt till mig. Och då känns det som att de har klippt och klistrat lite själva där och bara satt ihop olika scenarion och narrativ och försöker bygga en berättelse som inte då blir helt korrekt. Och jag tycker han borde tagit ett större ansvar i sin egen dokumentär som han ändå står för offentligt. Att verkligen berätta den här berättelsen ordentligt i hur det var. Men sen då är frågan hur mycket påverkade SVT det här. Men det jag fick höra från produktionsbolaget, det var att de var väldigt noga med att det här skulle bli bra, påstår de då. Och att ingen skulle karaktärsmördas, ingen skulle se dålig ut. De var väldigt noga med att skapa någon typ av balans också i den här konflikten, jag förstått. För i verkligheten kanske det var lite värre än vad det ser ut, skulle jag i alla fall säga. Man får ju kanske tolka det själv när man tittar på det här. Och då menar jag att liksom det skulle gå att kunna använda material som finns och frama det här på ett ännu värre sätt. Men de har valt ändå att skapa lite så här 50-50, man får välja själv vad sympatiserar man här i konflikten och var känns det rätt. Liksom. Och det tycker jag är fine. Men de ville SVT inte heller att det skulle bli för mycket det här med liksom hot och sånt som förekom. Man vill inte dramatisera det för mycket. Och det tycker jag var bra. För det är inte bra för någon att det kommer ut offentligt på det sättet, tror jag. Att det ska bli så publikt. Jag tycker att det ska egentligen hanteras i skymundan eller i privata, tycker jag egentligen. Men nu påverkar ju det hela berättelsen så pass mycket att jag är tvunget att vara med. Vi tog ett beslut till och med att lägga ner organisationen i februari där under 2022. Och det var flera orsaker bakom det, men en var ju för att undvika den här typen av liksom konflikter där inte någon kommer och försöker ta över det man skapar. Liksom. Mm. Ja, intressant. Men hur kom du in just, om vi ser det, frihetsrörelsen från början? Vad kände du fattades i samhället som gjorde att du kände att det här var liksom ett måste, att vi startade en sån här grej? Det var under 2020 som jag insåg vad som höll på att hända. Och jag hade väl något form av uppvaknande, som man brukar säga, många år tidigare. Redan 2010 faktiskt så förstod jag att det var någon form av liksom korrupt värld som vi levde i. Jag tror jag såg en dokumentär som heter Zeitgeist, en ganska känd så här, klassisk dokumentär som berättar mycket om banksystemet och politik och religion, där det finns mycket korruption då, eller mycket narrativ som kan kontrollera människor eller påverka dem negativt. Men under 2020 var det väldigt uppenbart för mig då att det var någonting väldigt fel på gång. Och jag tog mig tiden att verkligen djupdyka och ville förstå det här. Jag brukar ofta liksom operera i det här makroperspektivet och knyta ihop saker med varandra och sätta ihop trådar liksom och försöka förstå sambanden. Och jag är också väldigt öppen, så jag kan också ändra åsikt om egentligen vad som helst om jag får ny information presenterad för mig som jag tycker är kanske mer relevant. Jag har ingen liksom investering i vem jag är mig själv, att jag måste tycka på ett visst sätt. Jag tror att många i samhället hade problem under pandemin att de redan var väldigt investerade kanske i en karriär eller en yrkesroll, läkare och allt det här. Och då är det svårare att kunna liksom öppna upp och byta åsikt och prata om någonting som man kanske inte stod bakom tidigare. Men jag blev sjuk någonstans 2014, hade ändå 5-6 ganska tuffa år, komma tillbaka både fysiskt och mentalt från den sjukdomen. Och då fick jag själv välja en alternativ väg, om man säger så. Egentligen är inte det alternativ, den riktiga hälsan är den vi känner till, som finns i naturen och runt omkring oss. Men i samhällets perspektiv så är det en alternativ väg att gå. Och jag märkte att jag blev bara sjukare och sjukare i det här systemet genom vården. Och det öppnade upp mig ännu mer att kunna se fler perspektiv och också kunna förstå saker från en annan synvinkel. Så att efter ett tag där 2020 så insåg jag då ganska snabbt att nej, men det här stämmer inte. Det här är inget bra. Det här kommer förmodligen sluta illa för hela världen inom en viss tidsram. Och jag trodde nog att det skulle bli mycket värre snabbare än vad det har blivit nu 2023. Jag trodde nog att det skulle gå mycket snabbare innan vi var där de pratade om att det skulle komma. Men 2021 sen, ett år senare, efter att ha gjort en del initiativ, så var det dags att lära mig aktivismen. Och det tog fart där någonstans med lite olika torgmöten, vet jag, under hösten 2021.
Och nej, det var faktiskt hösten 2020 fortfarande. Och sen gick det över 2021. Och då fick jag till med den här idén i december, tror jag, att vi skulle ha en 1000-mannamarsch. Och det är baserat på att jag varit fotbollssupporter då i Hammarby och gått de här stora Bayern-marscherna varje vår inför säsongen med 10 000 supportrar. Och tänkte jag, om vi har en banderoll och om vi marscherar istället för att stå still, då kommer polisen ha mycket svårare att försöka stoppa oss under pandemilagen där, när vi inte fick samla så många människor. Och lag. Tusen, ja, exakt. jag ska få rättegång här snart faktiskt för att det är brott mot ordningslagen då under pandemilagen, så att vi får se hur det går. Men det är verkligen ingen riktig lag. Grundlagen är den lagen som skulle gälla, tycker jag. Men jag tänkte att 1000-mannamarschen ger mycket kraft. Vi blir 1000 människor, det kommer locka människor att komma. Och där då var jag i kontakt med Filip och vi pratade om det här. Och han ville jättegärna vara offentlig, han ville synas runt det här. Och jag sa, fine, du kör på, ställ dig i rampljuset. Och jag höll på i bakgrunden, kan man säga, mer och liksom skötte saker som behövde göras. Och det blev en väldigt lyckad kampanj, där han också drog sitt lass verkligen. Han var fantastisk under den tiden där och vi körde på som ett bra team, han och jag, tycker jag. Och sen media bara från ingenstans dök upp där och han hamnade framför kamerorna i SVT och TV4 överallt. Och jag var glad bara att vara i bakgrunden, jag ville inte vara i rampljuset. Jag är ganska introvert egentligen i grunden, jag vill inte synas så mycket. Men jag kommer ihåg att det var skönt att slippa det. Men sen då på 1000-mannamarschen så hade han sjungit lite på Medborgarplatsen. Väldigt, väldigt fin händelse där när poliserna försökte stoppa allting och människorna gick där och folket och skyddade oss och gick i armkrok och... ja, det var en brytpunkt. Det var liksom någonting som satte igång, en kataklysm kan man säga. Och sen avvek han från ingenstans, från platsen bara, han försvann. Och jag tänkte, oj vad fan, okej, nu går jag med massa människor här och vi ska till Kungsträdgården. Och då fick jag styra upp liksom hela situationen och sen hålla tal också i Kungsträdgården. Sen blev jag gripen för andra gången där och körde bort kärna polisen då, PL13, körde bort mig en liten bit och gick tillbaka igen. Men då insåg jag, någon skrek till mig liksom, Max, du är en förebild, bara så där, när jag gick från Kungsträdgården där med polisen när de tog mig. Och jag bara, fan, jag kanske ska vara offentlig och liksom visa människor på mod och inspirera dem. Så då valde jag att gå ut i offentligheten, men jag höll mig från media ganska mycket fortfarande i början där. Och där någonstans, alltså, kan man ju säga, skapades den här rörelsen, den fanns ju innan. Så att, jag skulle inte påstå att vi skapade rörelsen, det fanns en rörelse innan. Men vi gav massa bränsle i den här rörelsen så att det tog fart på ett nytt sätt därifrån. Och jag tror det krävdes för att manifestationen skulle bli så stor och bra som den blev. För det var en sån magisk stämning. Och jag har svårt att tänka mig att det har varit så många svenskar som har samlats i en demonstration någonsin. För det låg liksom, man kände stämningen i, och jag tror man behöver de här ledarna som får med sig folk ut, att nu är det nog liksom, nu har ni hållit på och rånat oss hela livet och det kändes som vi kom ihop och samtidigt så den här pandemilagen då, bara någon vecka efter vi hade gjort den här stora demonstrationen så tar de ju bort restriktioner och sånt där. Så det kändes som en vinst på något sätt. Det var en stor vinst och vi firade också hade en stor frihetsfest därefter för att fira vinsten. Jag kommer ihåg det. Det var verkligen den känslan efter 22 januari som du tänker på, va? Att det var den näst bästa precis. Och det var fantastiskt. Och sen drog man liksom ur, kan man säga, proppen då på ett lätt här. Och helt plötsligt dog intresset för att problemet skapade intresset och momentumet vi byggde det här på, vilket var egentligen pandemin i det skeendet. Och hela rörelsen var kanske en momentumrörelse som bara växte mer och mer. Och jag kommer ihåg det efter 1000-mannamarschen där och våren 2021. Så var det ganska svårt under sommaren att engagera människor. Det var ganska få människor på de här olika sammankomsterna under den tiden. Och då började vi liksom lite fokus där och skapade festivalen och de här festerna. Som också med i dokumentären. För att kunna ena människor på ett annat sätt, kan man säga. Men sen växte ju momentumet igen under hösten där. Och sen kom vaccinpassen. Och då minns jag det.
i november där 2021 att jag förstod att okej, nu smäller det, nu det händer. Och jag hade haft den här idén om den här hemsidan med en stor siffra så jag kunde använda momentumet och bara få det att eskalera ännu mer som en sån här drivkraft liksom bara så jag kunde bara pumpa på. Mm. Och då fick jag upp den här hemsidan där någon gång tror jag 6 december och den stack ju iväg till 5000 tror jag på några dagar bara och det var ju den största siffran vi hade haft någonsin där, redan där. Mm. Och ja, sen växte det vidare och sen var det den fantastiska manifestationen då som är historisk och det är kronan på verket kan man säga i det här och det är jättefint att vi har den inom rörelsen för framtiden nu att kunna luta oss emot och säga att vi har faktiskt åstadkommit ändå det här att ena människor framförallt från så många olika grupper och med så olika åsikter bakom samma budskap. Det är väldigt unikt också i Sverige, jag tror inte det har hänt tidigare. Och det var lite så med NATO nu också, nu såg man vänster, höger, mitt emellan, fisk, fågel, fisk och alla så är emot det här egentligen om folket får någonting att säga till om. Exakt. Ja, verkligen. Det är folk. Men nu blir jag, jag blir väldigt nyfiken. Vad har du för framtidsprojekt nu och vad behövs göras mer? Och kan vi hjälpa till på något sätt? Bra fråga. Men jag har ju analyserat det här under lång tid nu och funderat på vad är den bästa strategin, hur ska vi navigera, hur ska vi agera och göra saker. Och jag ville ha lite den här titeln i det här samtalet med att jag har ett syfte och det här syftet är väldigt specifikt för att jag märker, och det kommer jag vara ganska kritisk till många i rörelsen, att det är få som har den här lösningsorienterade föreställningen eller mentaliteten. Det är mycket fokus på problemen. Mm. Så jag har ett budskap i det här samtalet jag vill föra fram här till många som lyssnar. Att jag tror att vi måste börja fokusera på det som är positivt på ett annat sätt. Vi ska inte skygga undan för problemen. Vi ska inte undvika dem. Men vi kommer inte komma någonstans om vi återupprepar bara det som är dåligt gång på gång med varandra. Och titta på de här olika klippen eller artiklarna eller nyheterna eller informationen som vi tar del av. Som vi alla kanske också vill att andra ska se eller mainstream media ska belysa. Men de gör inte det tycker vi. Mm. Och jag märker också att det här är ett informationskrig och det är ju fifth generational warfare vi pratar om man ska förstå vad det innebär. Och det är ju att det handlar mycket om information. Och då måste jag också förstå att väldigt mycket information är kontaminerad. Den är liksom korrumperad. De använder i informationskriget information för att vilseleda oss väldigt mycket. Och det måste vi nog akta oss för allra mest. För att det jag har lärt mig den hårda vägen är att jag tror jag var lite naiv i början när jag vaknade till det här. Och började tro alldeles för mycket på allt som jag läste på olika... Jag tror alla kan nog skriva under på det här tror jag, under den tiden. Och jag ser idag att en väldigt stor del är information som de har placerat ut för att få oss att ha en annan föreställning än vad som egentligen är verkligheten. Och det innebär att våran, jag skulle kalla lilla rörelse just nu, det är en ganska liten rörelse i Sverige fortfarande. Den är väldigt svår att nå för andra människor. För den blir så distanserad från liksom folket eller Sverige liksom. Och desto mer saker vi klickar ur oss i de här sammanhangen. Ja men det här, har inte hört om det här och den här grejen och de här konspirationerna och den här saken. Det blir bara värre och värre. Och jag tror att det här är by design. Det här är, de har skapat den här situationen för att vi ska bli väldigt isolerade. Så jag säger till alla i det här samtalet att liksom en uppmaning att ta del av information. Liksom förstå saker. Det är jätteviktigt. Många har ju fokus på det här med kunskap och de pratar om folkbildning och allting. Det är jättebra att kunna ta del och förstå vad som händer. Men det blir ganska nihilistiskt att bara fokusera på problemen. Och idag är det många som sitter på YouTube-kanaler, många som är lite profiler inom den här rörelsen som bara pratar om problem, problem, problem eller gnäller eller liksom för in en negativ energi i det. Och jag tror inte det är inte den vägen vi ska gå. Det tror inte jag på. Framförallt inte när informationen i sig oftast inte heller kanske är helt korrekt. Vi måste vara lite ödmjuka i det tror jag. Så jag tror mycket på att förstå den stora bilden mycket. Detaljerna kanske inte alltid är jätteviktiga. För att det kan vara väldigt, väldigt varierande vad som egentligen händer och inte händer. Just nu upplever jag att världen är ganska normal. Samhället är ganska normalt just nu och folk generellt just nu fattar ju inte att det är något problem någonstans. Så det finns ju ingen efterfrågan heller på någon lösning. Och finns det ingen uppfattning
då är det svårt att skapa saker om ett problem. Det måste finnas en uppfattning om problemet i sig. Så just nu handlar det om att ligga ganska lågt, tror jag. Förstå vad som händer i bakgrunden. Var ganska beredd för vad som kommer dyka upp härnäst. Men fokusera på sin egen frigörelse, vilket jag just nu frågar vad jag sysslar med just nu. Och fokusera på. Och det är nog kanske mer på mig själv. För att jag fick ju offra en hel del för det större, kan man säga, med det syftet då. Mm. Under den här tiden. Och nu har jag som sagt ett åtal här i maj som kan leda fängelsestraff bland annat, eller stora böter igen. Så det är ju liksom en man får stå sitt kast, man får ju ta konsekvenserna av det man har skapat. Men jag vill ju också kunna stå på mina egna ben i framtiden om jag ska kunna fortsätta inspirera andra också. Jag kan inte själv gå under på kuppen bara för att jag vill hjälpa andra. Så jag fokuserar väldigt mycket på min hälsa, min ekonomi just nu. Stärker mig själv på många sätt. Samtidigt som jag förstår att det här är långt från över. Och jag har en kanske plan då för vad jag tror är allra bästa i framtiden och hur man kan gå dit. Mm. Fantastiskt. Jättekul. Men då kör vi hårt. Och jag ska bara tillägga en grej där som jag tycker är viktig. Även om vi är distanserade så till det vanliga folket, om man säger en Svensson, så har vi en styrka i det här att vi är aktivister. Vi lägger så mycket timmar på att läsa bara för att kunna ge till andra och upplysa andra människor. Så att det skulle jag vilja säga till alla som tittar, alltså använd era kunskaper och försök er på när ni möter Svensson Svensson på bussen liksom att utnyttja era kunskaper och väck folken. Det känns som en bra grej. Och så vill jag tacka dig Max för att du ville vara med. Mm. Och tack alla ni som har tittat. Och jag ser att det är några som inte tycker det. Undrar varför jag inte tar upp kommentarer. Men det är ganska korta program, de här frihetskämparprogrammen. Så jag vill försöka fokusera en halvtimme på personerna. Så det är inget illa ment, utan ja, tack för idag Max, och kämpa på. Och lycka till, och så hör av dig ifall behöver jag hjälp med någonting och nå ut med något. Eller detsamma. Stort tack, ja. Kul att vara med. Ha det bra.